Så, bladet är spänt. Vi kan trycka igång sågverket. Hänga av mig lurarna lite för jag tänkte berätta om vad dagens film kommer att handla om. Den kommer att handla om höjdjusteringen på såget. För det är ju så att vi vill veta att snitten kommer på rätt ställe. Och då gäller det att sågen är rätt kalibrerad med den här datamotställaren som vi har här. En Selbit ISP010. Och i bruksanvisningen så säger man att man ska automatkalibrera den minst 2 gånger i veckan. Och kanske är det så att man ska göra det till en rutin att när man startar upp sågverket så gör man automatkalibrering och kollar att det stämmer. Jag tänkte också visa hur man kan justera om det nu inte stämmer alls med det måttet som står i datamotställaren jämfört med vad det faktiskt är. Men häng med på detta nu så ska vi se hur man gör. Det måttet som du är intresserad av, det är ju när du lägger på en stock på den här stockhyllan och kunna mäta från stockhyllan upp till sågbladet. Sågbladet hålls ju i läge av 2 stycken bandguider här som ska hålla bladet parallellt med stockhyllan så att du får ett parallellt snitt. Och det du gör då, det är ju att mäta från stockhyllan upp till sågbladet. Men då ska man också komma ihåg att sågbladet har ofta skränkta tänder. Det beror lite på vilket blad man har. Men det här bladet är lite skränkt här nu. Så att här är ett blad eller en tand som går lite vinklad neråt. Sen så är det ett som går rakt. Och sen så är det ett tand som är vinklat lite uppåt. Så att man får ett öppet snitt för att lättare tömma snittet på spån. Vissa har ju tjockare tänder, det har denna också. Var tredje tand är lite tjockare för det är stelit på själva bandet. Och i och med att man har svetsat på det på toppen så skulle det fungera att ha bladet helt rakt. Du får ändå att öppna upp och hjälper till att spotta ut spånet så att det inte blir helt täppt och bara packa spånet där. Det man kan göra, det är om man har till exempel en sån här timmermansvinkel, så kan man ju sätta den mot stockhyllan så här. Och så kan man mäta upp till en tand som är skränkt neråt. Då säger den att det är 350 mm om jag håller den så här. Och så kan vi ju prova åt andra hållet också. 350 mm. Just det här att använda en timmermansvinkel kan ju vara bra. För då använder vi ju och ser att det är vinkelrätt mot stockhyllan. Och så mäter vi ut så nära bandguiderna som vi kan. Och den här bandguiden här, den går ju att skjuta in för att minska hur bandet påverkas. Tänk också på, jag spände bandet när jag kom in här. För är inte bandet spänt och det hänger ner, då blir det ju fel. Men den här bandguiden går alltså att dra ut så att man har så lite slack här på själva bandet som möjligt när man sågar en stock. Och då vinkelhaken gör att det blir att vi mäter med vinkel ifrån stockhyllan så att vi vet att det är en parallell höjd vi får. Men att använda timmermansvinkel är ingenting vi behöver göra varenda gång. För att sågen är utrustad med en manuell skala. Så när jag har ställt in det här så finns det en fast skala på sågverket som man kan kolla på. Häng med här. Det är här på vänsterbenet av såghuvudet som vi har den manuella skalan på det här sågverket. I det här fallet så är den fast. Det är som en dekal som är fastklistrad på här. Och sedan så har man en avläsningsmarkör här som du kan justera. Genom att lossa de här skruvarna så kan man justera så att det stämmer med vad som bladet har ner till stockhyllan där. Och nu är den lite svår att avläsa här. Men när jag tittar här så stämmer det. Det är 350
millimeter eller 35 centimeter som den här är inställd på. Det betyder att jag har rätt mått där jämfört med den här skalan. Och det ska ju egentligen inte ändras någonting om inte det är så att det kuggar över. Själva lyftmekanismen i den här, i det här sågverket, det är en motor som sitter där uppe som driver en kedja. Här uppe så sitter motorn som sköter höj- och sänkningen av såghuvudet. Och så går den axel över till andra sidan. Och tittar man in här så ser man kedjan som höjer huvudet. Och den där axeln går till andra sidan för det är en likadan kedja på den sidan. Så att det lyfter igen på bägge sidorna av huvudet. Här är själva datamåttställaren som mäter höjden. Och nu ser vi att den är ju fel. Det står ju 342 där när det var 350 mm. Det betyder att jag måste ställa in den igen. Och det gör jag på det här sättet. Att om jag trycker på set height under 3 sekunder så kommer jag komma in i ett programmeringsläge. Då skriver jag in 350 och så trycker jag save parameter. Och då visar den att det är på den höjden. För att göra autokalibreringen av den här datamåttställaren, då trycker jag på den knappen som står calibrate här nere under 3 sekunder. Det som kommer att hända nu, det är att såghuvudet kommer att gå ner 4 gånger och sen ta steg uppåt 9 gånger för att autokalibrera sig. När man startar autokalibreringen så står det i bruksanvisningen att såghuvudet ska stå på 350 mm. Vilket det gjorde nu, vi kollade ju det här innan. Så då trycker jag bara calibrate så kommer huvudet att gå ner 4 gånger och upp 9. Och där var den färdig. Visa end calibrate och sen så står det 350 här. Då får vi gå till den här skalan. Den manuella skalan. Och då ser vi att det stämmer. 35 cm, 350 mm. Det är precis vad det ska vara. Man ska ju ställa in huvudet på 350 mm när man ska autokalibrera. Nu är det inte jätteviktigt att det blir helt exakt. Däremot så finns det ett knep att göra detta. Så kör jag huvudet så att det är högre än 350 mm här. Så kan jag trycka på manuell program. Skriv in 350. Trycker save parameter. Och då går huvudet ner. Sen trycker jag exit. Och då hamnar huvudet på 350 mm. Då kan jag göra den checken mot den manuella skalan där också. Och men vänta lite nu. Hur katten kan den veta vilken höjd sågverket befinner sig på? Kolla här. Höjdmätningen sitter här på den här sågen. Om jag tar upp mobilkameran här för att kunna få riktigt bra närbilder här så kan jag visa att här sitter det en magnetsensor och på ramen här så sitter det en magnettejp. Och så ska det vara ett avstånd här mellan den här sensorn och tejpen på ungefär 1,5 mm någonting. Sensorns funktion är beroende av att man har den tillräckligt vinkelrätt mot magnettejpen här i alla ledder. Och det går att justera det här, men den ska ju vara injusterad och den ska inte röra sig på något sätt. Och så är det då 1-1,5 mm här emellan. Och så kan man ju rengöra den här tejpen här om det skulle behöva så. Jag tar fram whiteboarden så kan vi se hur det fungerar. Jag sa att det satt en tejp på själva såghuvudet. Och det är en magnettejp som sitter så här. Och sedan så har vi den röda sensorn som satt någon millimeter ifrån. Och den är alltså en magnetsensor.
Vilket gör att det här är ganska skyddat. Det påverkas inte av smuts och vatten och så mycket, utan mätningen blir alltid korrekt. Det finurliga här, det är egentligen den här tejpen. Om vi tittar in mot tejpen så här istället, så är den konfigurerad på ett speciellt sätt. För i tejpen så ligger det magneter så här. Hela tiden små magnetsträck. Och den klassiska magneten som vi har, då brukar man ju rita så att det finns en nordsida och en sydsida. Det kommer ni ihåg säkert från fysik eller vad det kan heta i mellanstadiet. På samma sätt så gör man här att man har fullt med streck, täta streck så här, där varannan är nord och varannan är syd. Så när den här sensorn passerar över de här så ändras magnetfältet och så får man olika elektriska utslag. Så det kommer en elektrisk signal som går till datamotställaren där sedan. Men den får ju olika liksom utslag för varje sånt här streck då, beroende på om det är nord eller syd. Och när sensorn passerar över två stycken, alltså att den känner av två stycken, så blir det signaler där också, så man kan liksom dela upp den här signalen i en massa små delar. Och den känner av det så fort den rör sig över den här magnettejpen, så känner magnetsensorn av en förändring. Dessutom så gör man så att med visst avstånd emellan de här så lägger man in längre som har ett referensavstånd där. Så man kan hålla reda på och känna av att det stämmer. Så då får de en liten puls för varje gång de passerar en sån här referenssignal, så ser de att det stämmer hur långt man har passerat. Så när man kör autokalibreringen så går den över ett antal såna här på nedvägen och ett antal på uppvägen för att kalibrera och se att den passerar rätt antal streck då och känner av att den har känt av rätt. En ganska smart lösning med en magnetsensor tycker jag. Men det är så själva avkänningen av höjden fungerar på den här sågen. Magnettejpen går ända här uppifrån hela vägen förbi sensorn och hela vägen ner på det här benet. På det andra benet så finns det ett liten sån här bygel, och den är till för en gränslägesbrytare som gör att när huvudet kommer upp och den aktiveras så går det inte att köra längre upp, så att man kan köra sönder huvudet uppåt. Och det finns en likadan neråt också på det här såghuvudet. Nu kan du någonting som inte alla kan, och det är hur höjdmätningen sker på det här sågverket in i datamotställaren. Om vi tar en snabb repetition vad vi gick igenom. Vi gjorde en referensmätning från sågbänken upp till sågbladet på bägge sidor för att se att det var parallellt mot sågbladet. Kom ihåg att du ska spänna upp bladet så att inte det hänger, för då blir ju den mätningen fel. Vi mätte också till en tand på sågbladet som var nedskränkt för att få rätt mått. Vi kontrollerade det måttet stämde överens med den manuella skalan som vi har på såghuvudet. Den manuella skalan, är den rätt så kan vi ju kasta ett öga så här när vi sågar mot datamotställaren. Ja, men det stämmer. 350-350, toppen. Skulle det inte stämma så har jag visat hur du kan kalibrera in det. Och att du ska komma ihåg att autokalibrera ofta. Varför inte så ofta som varje gång du startar sågen? Det låter väl som en rimlig grej, så att man vet att allting stämmer. Bör du prenumerera på den här kanalen så kommer du få se ännu mer med sågverksvideo. Har du något speciellt du vill se så skriv det i kommentarerna. Men jag kommer att putta ut material kring sågverket och lite hur vi tänker och utveckla idéerna fram till det såghuset som vi vill bygga. Vi håller på att känna av lite här hur det fungerar. Så gilla, prenumerera, så säger jag hej hej från Sundhult, så ses vi i nästa video.